Hej, jag heter Jessica och arbetar som bibliotekarie på biblioteket på Högskolan Väst. I den här filmen ska jag visa hur Signal fungerar. Jag kommer göra en enkel sökning för att hitta artiklar om äldre personers upplevelse av hjärtsvikt. Relevanta ord på engelska kan då vara heart failure och patient experiences. Då vi är i en databas med fokus på omvårdnad så behöver jag nödvändigtvis inte ha med något ord som tangerar nursing eller caring. Signal är en databas som kräver abonnemang, men när du är student, personal eller har möjlighet att besöka ett högskole- eller sjukhusbibliotek så får du tillgång till Signal via det biblioteket. Via bibliotek.hv.se, alltså vår webb, finns databaslistan. Jag klickar in mig på den. Och här väljer jag Se. Och så klickar jag in mig i Signal. Då är vi här. Jag skriver i mina ord i rutan. Heart failure. Och patient experience. Jag gör mina sökord till begrepp genom att skriva citattecken runt om. Det gör att databasen letar fram hela begreppet och inte ger mig träff där heart står själv utan failure. När jag skriver patient experience så trunkerar jag också båda orden med hjälp av stjärnan. Patient med stjärna ger även träff på patients och experience med stjärna ger mig också träff på experiences. I den här sökningen väljer jag också att mina begrepp ska finnas i artiklarnas abstract. Om författaren har skrivit dessa begrepp i sitt abstract så handlar de med stor sannolikhet om detta. Här väljer jag abstract. Och här väljer jag abstract. När det gäller att jag vill ha artiklar om äldre personers upplevelser av detta område så återkommer jag till det om en liten stund. Nu klickar jag på sök. Och jag får en träfflista på 416 träffar. För att få en mer hanterbar träfflista ska vi nu göra några avgränsningar. I Signal kan vi göra alla på en och samma gång. I vänstermarginalen så finns limit 2. Och lite längre ner finns show more. Genom att klicka på den kan jag göra alla avgränsningar jag önskar på en gång. Jag får en ruta framför min träfflista. Och här kommer jag att välja peer-reviewed. Det vill säga att artiklarna ska ha genomgått en granskning, en kvalitetsgranskning, innan de publiceras i tidskrifterna. Jag väljer att artiklarna ska vara skrivna på engelska. Och jag väljer att artiklarna ska vara relativt nya. Så här skriver jag 2015 till 2020. Längre ner på denna sida, vi scrollar, finns åldersgrupper. Här kan jag avgränsa till vilken ålder personerna i artiklarna har. I den här sökningen klickar jag för aged 80 och äldre, då det passar mitt syfte. Viktigt att tänka på här är att när jag väljer ålder 80 och äldre är att jag inte utesluter andra åldersgrupper om de också är med i artiklarna som innehåller personer som är 80 och äldre. Det innebär att jag får kvar alla artiklar där personerna i denna åldersgrupp finns med. Om det sedan är en eller 10 av dem som studerat som är 80 och äldre får vi läsa oss fram till senare. Men klart är att vi har någon eller några som är 80 och äldre i den här studien. Och så klickar jag på sök och då görs mina avgränsningar. Nu försvinner de artiklar som inte passar in från min träfflista som tidigare var på över 400. Jag har nu en träfflista på 31 artiklar. Det är dags att titta lite på vad de innehåller. Jag tittar på titlarna.
Något kanske verkar intressant att läsa mer om och då klickar jag på titeln. Här ska vi se om det kan vara något. Nummer 6. Heart failure, home management challenges och så vidare. Det här tycker jag låter som kan vara något. Jag klickar in mig på den och kommer till all information om artikeln. Jag scrollar ner till abstract och läser. Om abstract verkar bra så fortsätter jag till fulltext. Fulltext eller länk till fulltext ligger i signal här upp till vänster. Ibland står det PDF fulltext och ibland står det Get from University West som det gör här. Ibland kan det stå beställ via biblioteket och då är tipset att först söka artikeln via Google Scholar på bibliotekets webb för att se om den kan finnas fritt tillgänglig någon annanstans. Om den inte gör det är det fjärrlån som gäller och mer om fjärrlån finns på våran webb. Jag klickar in på fulltext och ser hur det ser ut. Jag ser här att jag har hela artikeln framför mig. Jag ser också här att jag kan ladda ner artikeln i fulltext i en PDF-fil. Spara, skriva ut, läsa på skärmen. Om jag väljer den här artikeln så kan jag innan jag stänger ner mina sökrutor eller mina fönster så går jag tillbaka till träfflistan där jag har den här artikeln. Då ska jag passa på att hämta referensen. Och det gör jag på den här sidan där jag har informationen om artikeln. Jag klickar på den här bilden som ser ut som ett litet papper. Där det står Cite. Och då får jag upp artikelreferensen i många olika referensstilar. Jag scrollar till APA. Och här kan jag kopiera med mig artikel eller artikelreferensen in i mitt arbete. Det som är viktigt här är att jag alltid måste dubbelkolla med informationen som finns på den fysiska artikeln. Det är alltid det som står på artikeln som gäller. Men när du hämtar referensen så här så får du en start och förhoppningsvis en ganska okej referens med dig in i ditt arbete. Även om du alltid måste kolla så att det stämmer. Och kolla både innehållsmässigt och formmässigt. Och är du osäker på hur en artikelreferens ska se ut så sök fram vår APA-guide på bibliotekets webb. Ytterligare en sak som kan vara bra att känna till är att alla artiklar taggas med ämnesord. Varje specifik artikel får ett antal ämnesord utifrån vad den handlar om. Ämnesorden finns i en ämnesordlista som är unik för varje databas. I Signal kallas ämnesorden för Signal Headings och för den artikel vi valt i denna sökning så finns de här nere. Signal Headings så har vi de Major Subjects och Minor Subjects. Ämnesorden berättar precis som Abstract gör vad artikeln handlar om och via ämnesorden kan du göra nya sökningar. Nu har vi gjort en enkel sökning i Signal. Jag önskar dig lycka till med dina sökningar och har du frågor kontaktar du oss på biblioteket här i Trollhättan eller via våra digitala tjänster som du hittar via bibliotekets webb. Lycka till!